Hur påverkas jämviktsläget om jag får en temperaturhöjning? Här så har jag acetylen, jag har etyn som reagerar med syrgas och som ger koldioxid och vatten. Delta H är minus 2600 kilojoule. Det betyder att den här reaktionen är exoterm. Det frigörs energi. Så energi ska alltså finnas på högersidan här. Så om jag då höjer temperaturen så tillför jag mer energi. Så den här sidan blir tyngre och jämviktsreaktionen kommer att försöka motverka den här temperaturhöjningen, då den här ökningen av energin, genom att gå till vänster. Så svar. Jämviktsläget. Förskjuts åt vänster.